Kalle såg en hemsida som hette Dåligt uppstoppat djur. Va? Vad är det här för någonting? Dåligt uppstoppat djur? Oj då, det visste jag inte att det fanns. Ska vi se här. Han var inte den enda som såg Dåligt uppstoppat djur hemsida. Som var min... Får du bångis för att slå dig? Förstår. Han har inte tagit med honom. Fan vad nice, Carl! Det är en räv. Det är en räv. Det är en räv. Det är en räv.